Hej, jag heter Louise och går andra året på praktiska gymnasiet i Limhamn, Malmö. Jag läser naturbruk med inriktning djur. Vi är en liten skola, så här känner alla varandra och vi har alltid kul. Vi har små klasser, så du får hjälp när du behöver och vi har gott om tid med våra uppgifter. Lärarna här är trevliga och de känner oss elever. Dessutom kan de sitt ämne bra. Här läser du hälften praktik och hälften skola, vilket gör att du lär dig ditt framtida yrke bra. Nästan 8 av 10 elever fick jobb efter studenten och 12% gick vidare till högre utbildning. Själv så har jag redan fått en timanställning på djursjukhuset i Malmö som också är min praktikplats. Och du? Är du intresserad av lärlingsutbildning så hittar du mer information i slutet av filmen. Här på praktiska gymnasiet i Limhamn kan du välja mellan dessa program. Fordon och transport med inriktning personbilsmekaniker. Naturbruk med inriktning smådjur. El och energi med inriktning installationstekniker. Hantverk med inriktning låstekniker. Hantverksstylist med inriktning nagel och makeup. Nu har det blivit ännu fler fördelar med att läsa på praktiska gymnasiet. I januari 2014 infördes ett nytt stöd för oss gymnasieelever. Detta bidrag är på 1000 kronor i månaden utöver studieuppdraget och betalas ut av CSN. Vill du veta mer om praktiska gymnasiet i Limhamn så kan du besöka oss, ringa oss eller gå in på vår hemsida. Det finns också på Facebook där du kan följa oss. Välkommen! Mm.